gör du det du är bäst på. Mm. Så du ska inte göra något tecken? Nej, kör du. Och det bara funkar så här? Ja, så är det. Då tar jag 5 sekunders tystnad, sen kör jag. Ja. Det är viktigt att du röstar på Socialdemokraterna nu när det är Europaparlamentsval. Blir vi den största gruppen i Europaparlamentet, idag är vi den näst största, men blir vi den största då kan vi verkligen göra skillnad. Och vad handlar det då om? Jo, det handlar om att göra skillnad när det gäller jobben. Vi går mot 27 miljoner öppet arbetslösa i EU. Vi går mot 500 000 öppet arbetslösa i Sverige. Vi vill använda EUs budget till att investera i jobb så att människor som är arbetslösa idag får jobb. Men också jobb som står och håller i framtiden. Vi vill knyta ihop krisen som inte bara handlar om ekonomin utan om miljön och klimatet. Låt oss använda EUs budget till att investera i järnvägar, nya energisystem, utbildning, forskning, allt detta som vi behöver också i framtiden. Och låt oss se till så att vi konkurrerar om att vara bäst på det vi gör. Inte genom att lönekonkurrera. Alltså ställa löntagare mot löntagare och dumpa lönerna. Alla ska ha ordentligt betalt enligt kollektivavtal för sitt arbete.